Ungdomar här i Örebro län, hur mår ni egentligen? Region Örebro län, det som tidigare hette landstinget, har gjort en enkätundersökning, Liv och hälsa ung. Den riktar sig till elever som går i klass 7, 9 eller andra året på gymnasiet. Frågorna handlar om hur ni elever upplever er hälsa, vilka levnadsvanor ni har, hur ni trivs och vad ni tycker om skolan. Den handlar också om vad ni gör på fritiden. Sedan 2011 är det möjligt för döva och hörselskadade elever att göra enkäten på nätet. Resultatet sammanställs och ges tillbaka till skolorna så att de vet vilka frågor de ska arbeta vidare med. Resultatet presenteras även för olika beslutsfattare så att de i sin tur kan prioritera insatser som ska passa er ungdomar. Det är också viktigt att de ungdomar som svarat på enkäten får del av resultatet. Den här filmen som vi ska visa nu, den bygger på de svar som elever i andra året på gymnasiet lämnat. Filmen riktar sig till er ungdomar, både döva och hörselskadade, som går på riksgymnasiet här i Örebro. Det är ungdomar från RGD-RGH som har svarat på frågor om sin hälsa. 65% av er elever svarar att ni har en god hälsa. 'Ser ni de blå staplarna? Det är killarnas svar. De gröna är tjejernas svar. 55% av alla tjejer svarar att de har en god hälsa. Se här. Enligt killarnas svar så säger 80% av dem att de har en god hälsa. Det är fler tjejer än killar som svarar att de känt sig nedstämda. Du vet att sömn är väldigt viktig för ungdomars hälsa. Undersökningen visar att tjejerna sover färre timmar per natt än vad killarna gör. 48% av tjejerna säger att de sover mindre än 6 timmar per natt, medan 19% av killarna svarar så. De flesta ungdomar behöver sova ungefär 9 timmar per natt för att hjärnan och kroppen ska kunna återhämta sig och hålla sig frisk. När ni ungdomar sover för lite kan ni få svårt att koncentrera er. Det är svårare att lära sig nya saker och man blir lättare ledsen, irriterad eller rastlös. Stress. Stress kan påverka er hälsa. De flesta av er tjejer stressar mer än killarna. Alla är väl stressade ibland. Men att vara väldigt stressad jämt kan leda till att kroppen tar skada. Då är det viktigt att du tar en paus och funderar på hur du kan motverka stressen. Det finns flera olika lösningar. Stress. Jag stressar ofta över läxor och skolan. Efter skolan finns det andra saker att göra som man måste hinna med. Om jag känner mig stressad så funderar jag på vad som är bäst så jag kan känna mig lugn igen. Det beror på. Om det är läxorna, oftast är det. Då är det bäst att jag är ärlig mot läraren eller att jag berättar för en kompis och får stöd därifrån. Eller att vi hjälper varandra. Man kan också berätta för sina föräldrar så kan de hjälpa till med matlagning eller kanske komma och hjälpa till med städningen. Så slipper man det och kan fokusera på läxorna istället. Sånt minskar stressen. Sen ska man försöka ordna det bättre med sömn och mat, för det gör att man stressar mindre. Ja, hur löser jag det om jag är stressad? Om jag känner mig stressad så brukar jag göra saker som jag tycker om. Till exempel så tycker jag om sport. Jag gillar att spela fotboll.
ge mig ut och springa eller gymma. Jag lyssnar ofta på musik. Då kan jag gå in i min egen värld och tänka på annat. Det är roligt. Om jag stressar mig för att fixa några saker, så tänker jag att nu får inte jag göra mer, utan nu får jag ta det lugnt. Levnadsvanor handlar om hur du som person lever. Vilka val du gör. Till exempel vad du äter, hur du motionerar, om du röker eller inte och hur du umgås med dina vänner. Det verkar som att de flesta av er ungdomar rör på sig ungefär 30 minuter per dag. Men att aktivt träna på fritiden, det är det bara 15% som säger att de gör. Vet ni att fysisk aktivitet ger många fördelar? Att röra på sig minst 30 minuter varje dag är bra för din kropp och ditt humör. Du känner dig piggare, starkare och så har du lättare för att somna på kvällen. De flesta av er ungdomar är med i någon förening, ungefär 70%. Att vara med i en förening kan innebära att man är med i en klubb, sällskap, sportaktivitet eller organisation. Hur ser era matvanor ut? Det verkar som om ungefär hälften av er äter frukost varje dag. Men det är något fler killar än tjejer som äter frukost varje dag. Skollunchen. Hur ofta äter ni den? Bland killarna så svarar 94% att de brukar äta skollunch 4-5 dagar per vecka. Titta här. Ni tjejer, av er säger 78% att de äter skollunch 4-5 dagar i veckan. Titta här. Av er tjejer så är det väldigt få som uppger att de har regelbundna matvanor. Regelbundna matvanor innebär att man äter frukost, riktig lunch och middag. Av er tjejer så är det 23% som säger att de har regelbundna matvanor. Av killarna så är det över hälften som säger att de har det. Hur undersöker man frågor om alkohol, narkotika och tobak? Tobak kan innebära att man snusar eller röker. Av er ungdomar är det färre och färre som börjar snusa eller röka. De som röker gör det oftast då och då. Det är väldigt få som röker varje dag. Det är fler ungdomar som avstår alkohol idag. Under de senaste 3 månaderna så är det 31% av tjejerna som inte har druckit någon alkohol. Se här. Bland killarna så är det 42%. Titta här. Det är ganska få ungdomar som har provat på narkotika. 8% av RGD-RGHs elever har sagt att de provat narkotika. Ni tycker inte heller om att era kompisar har provat narkotika. De flesta av er tycker att det är bra att narkotika är olagligt. Okay. Ja, ungdomarna i Örebro län följer utvecklingen i Sverige. Så allt fler ungdomar i 9:an och också 2:an i gymnasiet avstår från alkohol. Bland 15-åringar så är det absolut så att det är vanligare att inte dricka än att göra det. Vi tror ju att den här nedgången bland annat beror på att föräldrar allt mer avstår från att bjuda sina ungdomar på alkohol. Ungdomars alkoholvanor påverkas i hög grad av det förhållningssätt som föräldrarna har. Alltså, vi oroar oss en hel del för narkotikautvecklingen. Hur många ungdomar idag förstår hur cannabis påverkar hjärnan och förmågan till inlärning till exempel? Cannabis får inte få fäste i ungdomsgruppen. För risken så är ju stor att man som ung då tappar fotfästet, lusten till skolan och till framtiden. Så många pratar också om spice. Och det är alltså en syntetisk cannabisliknande drog som man aldrig kan veta hur stark den är. Man kan bli riktigt sjuk snabbt av detta.
Om man är orolig över sin egen eller någon annans droganvändning så tycker jag att man i första hand ska prata med en vuxen som står nära. Men man kan också behöva hjälp från någon som är proffs på behandling. Det här kan man läsa mycket mer om på www.drugsmart.com. Det är som sagt få ungdomar som röker dagligen. Men bland de som gör det har nästan hälften provat narkotika. Förr var det de rika och privilegierade som rökte. Idag är det precis tvärtom. Det är vanligast med daglig rökning bland de som har lägst utbildning och som tjänar sämst. Men rökningen minskar i hela Sverige. Bra fråga faktiskt. Det är en svår, känslig situation. Om jag känner mig orolig för en kompis så skulle jag helst kontakta någon som både jag och min kompis känner väl. Som typ kompisens föräldrar, det är några som vi båda känner väl. De skulle jag välja i första hand. Det beror på vilken situation det är och vem det handlar om. Om det är en nära kompis, kanske någon man växt upp med, då känner man dens familj. Då skulle jag prioritera den i första hand. Om det går snett för någon, typ droger eller så, så finns det alltid ett skäl till varför. Så först frågar jag varför så att jag ska förstå. Sen säger jag till att jag kommer att prata med dens föräldrar, oavsett om den vill eller inte. För det är ju föräldrarna som känner sitt barn bäst. Så jag berättar så att de får lösa det. Men om jag märker att det fortsätter så meddelar jag EHT, elevhälsoteamet på skolan. Typ kuratorn eller skolsköterskan. Om det är någon som jag inte känner så väl så kanske mentorn är bäst. Då berättar jag det för mentorn först. Om jag är orolig för en vän så berättar jag det först för vännens mamma och pappa. Men om jag inte vet vem mamman och pappan är så går jag till vännens lärare och berättar för dem. Om inte det hjälper så berättar jag för polisen. Mitt bästa tips för att säga nej till alkohol. Det kan vara att ljuga om det. Typ att säga att man har match imorgon. Eller att man ska göra något viktigt och att man inte vill ha någon alkohol i kroppen. Eller att man har uppkörning imorgon. Vad som helst som hindrar att man får alkohol i kroppen. Ljuga kanske inte är det bästa alternativet, men jag skulle välja att göra det. Mitt bästa tips för att säga nej till alkohol. Det är lite olika, men det absolut bästa är att lära sig själv att kunna stå emot och säga nej. Om man inte klarar det så är det viktigt att ha någon som stöttar, någon man kan lita på, som kollar en. Så kan den säga nej till andra åt den. Hitta ett stöd och berätta för de som är nära att man har svårt att säga nej, så att föräldrarna vet. Ju fler som vet, desto större är pressen på mig att jag måste säga nej, eftersom det är så många som vet att man visar att man klarar att säga nej. Mitt bästa tips för att säga nej till alkohol. Jag säger nej. Jag vill inte. Och att någon måste kolla så att ni inte skadar er när ni går hem. I enkäten finns det frågor om hur ni ungdomar upplever skolan och era lärare. Att trivas i skolan är viktigt för att man ska må bra och kunna ta till sig kunskap. Av er RGD-RGH-elever så är det 79% som säger att de trivs bra i skolan. De flesta av er har kompisar i skolan. Någon att vara med. Det är fler tjejer som upplever att de kan påverka arbetsmiljön. Det är dock fler killar som tycker att om de gjort något bra så uppmärksammar läraren det. En människa tillbringar mycket av sin tid och uppväxt i skolan. Att klara skolan och få godkända betyg, det är viktigt för att må bra. Men man kan också se det som att mår man bra så lär man sig mycket bättre. Så förutom det man lär sig i skolan så finns det andra viktiga saker. För det första att man trivs.
att det känns meningsfullt och att man har hög närvaro. Det ökar såklart chanserna att lyckas. Skolk är något som istället ökar risken att en elev inte kommer att klara av att nå målen. Det kan vara ett tecken på att något inte står rätt till. Och oavsett vilken anledning som gör att någon är borta mycket från skolan, så är det viktigt att ta reda på varför och sen hjälpa och stötta den eleven. De flesta elever trivs ju bra i skolan, men det finns en del elever som känner sig otrygga och som till och med utsätts för kränkningar. Om det händer så ska man veta vem man ska vända sig till, och skolan ska arbeta för att motverka otrygghet och öka trivseln. Det kan de göra på olika sätt, och det är viktigt att ni elever får vara delaktiga i det arbetet. Delaktighet handlar inte bara om att vara med i klassråd eller elevråd eller liknande, utan också att man kan påverka hur man arbetar och framförallt att personalen lyssnar på vad eleverna har att säga, oavsett vad de kan göra eller inte. Det gäller inte bara lärare utan även annan personal. Relationen med lärarna är ännu en viktig förutsättning för resultaten och för att man ska trivas. Ni har alla säkert exempel på en eller flera lärare som ni har haft eller som ni har i skolan som man tycker extra mycket om. Och det beror säkert bland annat på att man känner att just den läraren visat att den tycker om en och att hon eller han gett beröm och uppskattning. En annan sak är att lärare tror på att man som elev kommer att lyckas med sitt skolarbete. Det är sånt som stärker relationen. Under tiden man går i skolan så händer det mycket saker runt omkring. På fritiden, hemma, i relationer och hur man mår. Så förutom lärare finns det i skolan också stöd och hjälp med det man kallar för elevhälsa. Och där ingår både skolkurator och skolsköterska. För precis som jag sa i början, om man inte mår bra på grund av något som hänt i eller utanför skolan, så är det viktigt att kunna få bra stöd så att man orkar plugga och att man orkar vara i skolan. De flesta av er har någon att anförtro sig åt. Av er RGD-RGH-elever så är det 61% som säger att de har någon att dela sina innersta känslor med. Om man behöver någon att prata med så finns det bland annat elevhälsan eller ungdomsmottagningen. En viktig sak för hälsan är att ha en positiv syn på framtiden. Av er så är det 80% som har en positiv syn på framtiden. Skillnaden mellan tjejer och killar ser ut så här. Av tjejerna är det 75% som tycker så. Titta här. Av killarna så är det 88%. Se här. Det här är några av resultaten från enkäten Liv och hälsa med elever från RGD-RGH här i Örebro. Några av resultaten kanske har väckt en del funderingar som ni vill fortsätta diskutera. Det kanske finns några frågor som ni vill diskutera vidare i ert klassrum. Några resultat kanske berör skolan. Då kan ni prata med elevrådet och be dem ta upp frågan. Om ni funderar över vilka frågor man kan diskutera om har jag några bra förslag som finns här i filmen. Vill ni veta mer om resultaten från Liv och hälsa ung kan ni gå in på hemsidan här. Där kan ni söka kontaktuppgifter på den som gjort undersökningen. Stämmer resultaten överens med den bild du har av din egen vardag? Vilka resultat blev du mest förvånad över? Diskutera skillnaderna mellan killar och tjejers resultat. Vad kan skillnaderna bero på? Vilka är de vanligaste hälsoproblemen bland ungdomar idag? Tror du att döva eller hörselskadade ungdomars hälsa skiljer sig från hörande ungdomars?
Vilka hälsoområden tycker du är viktigast att prioritera om insatser ska göras för er på RGD-RGH? Utifrån detta prioriterade hälsoområde, vad kan du göra för att påverka detta och vad kan skolan göra? Skolan påverkar annat. Man mår bättre om det är positivt i skolan. Man kan se till att någon inte är ensam. Det påverkar hur man mår och att man trivs i skolan. Då presterar man bättre. Är du en bra kompis? Plus att våran skola har en bra miljö utanför. Speciellt under våren och hösten. Då kan man gå ut och promenera. Det är grönt ute och en stressfri miljö. Ikväll får ni komma ihåg att säga nej till alkohol. Ja, jag ska inte dricka alkohol. Bra. Du vet att alkohol inte är bra för hälsan. Håller med. Man ska helst försöka undvika alkohol. Man kan ha roligt utan alkohol. Idag är det fredag. Skönt med helg.